Det är faktiskt så att jag... Det var en som sa att du jobbade här. Jag tänkte höra om du vill träffas. Det behöver inte vara något speciellt. Men du måste gå härifrån. Jag ber om ursäkt om... Jag är ledsen. Snälla. Gå härifrån. Jag ber dig. Jag tror verkligen det här kommer bli en intressant och viktig dokumentär. Något som skakar om konventioner. Välkomna till oss, det moderna kollektivet. Vi är som vilka som helst egentligen, fast ändå inte, för att vi har valt bort påtvingen sociala regler och är övertygade om att tillsammans är vi starkare. För det är ju konstigt att bo ihop bara för att man har fyllt 30, inte sant, Kille? Vad är det? Is it worth it, Edgar? Going after the world's most famous scientist? Einstein humiliated me. I lost my job. I almost did lose my reputation. 2, 3, 8, 4, 9, 7. Fuck! Fuck! I need saw. I might be done. There's an aid station in a few miles. Hey, it turns to downhill. I can't complain if you want to drop. I mean, I can't judge. But it's not far off. You're not far off. Så du menar alltså att han låg här och nu är han borta? Ja, det är precis så. För 6 poäng. Säg mig då, vilken av dessa järn... Vänta lite här nu. Vad fan håller du på? Half the time I wanna go home, but I'm not home.